är högst i luftrummet. Fem planer, det kom! Ja visst! Och jubel! Larsson gör ingenting och Shane Walker kan göra poäng och det gör han också! Och Shane Walker. Ja, den såg bra ut! Nick Köping inte överhuvudtaget skjuta. Och vad händer här? Han kastar över hela plan till Shane Walker och det där kan man ju undra vad Borås håller på med. Shane Walker går rätt in i Blackstone. Bollar man runt fint. Shane Walker. Det är också så att man förlitar sig ganska för mycket ibland. Oj, oj, oj. Två poäng från Köping. Tre poängs territorium från Djurgårdens del i den här matchen. Två nya poäng för Köping. Stockholmslaget. Han snittar ju 19,6 poäng. Walker vänder runt. Svårt skott. Det ska inte ta. Han tar det. Larsson. Till Shane Walker. Ja, nu går det nästa köp. Walker, ja, den är bra. Den... Ja, han har börjat hitta. Ja, men då har de ändå kickat igång sig själva och kan fortsätta ge lite stöd. Shane Walker. Axelsson, den ska han ha egentligen. Shane Walker, jag sänker den. Och så istället då hemmalaget och det blir två nya poäng, så är det. Lucka in under korgen. Och två nya poäng för hemmalaget. Shane Köping tillbaka bollen via Gary Blackstone. Trepoängsförsök. Första trean i matchen. Shane Walker. Walker för en trea. Den sänker han. Axelsson igen. Mot Gaddefors försöker backa in honom. Han är ju större. Kliver upp och under och gör det riktigt bra. Men för D-bollen istället. Shane Walker tar den offensiva returen. Stann av... Prövar vi utifrån igen. Sotelli hjälper till på Jackson nu. Flashscreen istället prövar Shane Walker. Och här kommer två poäng. Kymmen här och lägger bollen rakt i gapet på Kalve. Jag har två poäng. Pick and pop, han blir öppen för en trea. Tar inte det, driver istället för Big Griffin. Använder sig av plankan. Och sina två första poäng. Walker med de långa armarna. Söker två poäng. Niklas Larsson. Shane Walker. Jag passar på den här istället. Shane Walker från tre poäng. Lite för kort. Shane Walker igen från tre poäng den här gången. Ja visst. Fimer igen, kanske stärkt av den här trean som han satte i slutet av tredje. Han skickar ut den för tre poäng. Territorium Shane Walker. Finns ingen där ute som kan ta den där bollen. Han vinner tillbaka den. Gary Blackstone. Och det är rörigt och här är Shane Walker. Är det årets assist där? Det är jämnt är det. Och det är Larsson som provar för tre poäng. Sätter inte den. Returen studsar ut till Shane Walker som dock kan balla in. Så trepoängsförsöket lyckat på läget. Returen den här säsongen. Skickade ut till Shane Walker. Han tycker om att skjuta tre. Han har satt den tidigare idag. Shane Walker. Ska han utmana in här då? Han lägger in tvåan. Går in. Här är så fint. Det här då för Walker. Han släpper den situationen tycker jag är bra. Shane Walker driver hela vägen. Han använder sig av plankan och utmanar. Det är hittills just nu. Det här då för Walker. Han studsar den där bollen på helt egen hand. Nära hooking, svårt skott från Walker. Lugnare spel då, som täller för att orka. En trea till. Ja, det är Brandmark som kommer ut med den. Och samarbetar på ett lyckosamt sätt. Walker. En svag screen och då blir han dubblad här. Så svingar de bollen. Nu är viktigt att Walker gör någonting bra. Under säsongen för Umeå. Här ute är det Walker, han tar en trepoängare och den sätter han också. Larsson. Här är Kalve som har kommit in, lämnar den för en helt fristödes Walker som lägger i två poäng och en foul. Pick and pop, han blir öppen för en trea, tar inte det, driver istället för Big Griffin, använder sig av plankan. Jag passar för en trepoängare, det blir istället Shane Walker från tre poäng. Lite för kort, Shane Walker igen från tre poäng den här gången, ja visst. Fimer igen, kanske stärkt av den här trean som han satte i slutet av tredje. Han skickar ut den för tre poäng. Territorium Shane Walker. Finns ingen där ute som kan ta den där bollen. Han vinner tillbaka den. Gary Blackstone.
Och det är rörigt och här är Shane Walker. Är det årets assist det där? Det är jämnt är det och det är Larsson som provar för tre poäng. Sätter inte den, returen studsar ut till Shane Walker som dock kan valla in. Så trepoängsförsöket lyckats sådär. Ja, det är så fint. Returen den här säsongen skickar ut till Shane. Shane Walker ska han utmana in här då. Han lägger en tvåan. Walker, han tycker om att skjuta trean, han har satt den tidigare idag. Nej då för Walker. Han släpper den situationen tycker jag är bra. Shane Walker driver hela vägen, använder sig av plankan och utmaningen. Det hittills just nu. Nej då för Walker. Han studsar den där bollen. Jag kan hålla reda på den där. Nära hooking, svårt skott från Walker. Lugnare spel då, som täller för att orka. En trea till. Ja, det är Brandmark som kommer ut med den. Och samarbetar på ett lyckosamt sätt. Walker, en svag screen och då blir han dubblad här. Så svingar de bollen, nu är det viktigt att Walker gör någonting bra. Många som hjälper till, trångt, svåra passningar, men det är ju Jackson fick titta på Ramstedt. Nu är han där och hjälper till på Walker också. Walker mot Callison, tufft avslut. Walker gör det jättebra. Nu driver han hela vägen, fin passning till Walker. Under säsongen för Umeå. Här ute är det Walker, han tar en trepoängare och den sätter han också. Larsson nu. Här är Calve som har kommit in, lämnar den för en helt fristövades Walker som lägger i två poäng och en foul. Jackson, och det är helt öppet här för Walker. Två nya poäng för Shane Walker. Friberg ut för Shane Walker. Var tre poängare är på gång och den blir tung. Det är en väldigt bra spelare i grunden det där. Och vi ser också och tittar på den passningen. Det var ju lysande fin pass. Jackson, och så Shane Walker och tre hemma poäng. Niklas Larsson har David mot sig. Larsson inside släpper elegant för Kom som i sin tur trär fram den till Shane Walker. Stoppen i basketen många gånger och här kommer Walker och han gör förstås inga misstag. På ryggen och Engström 35. Walker skjuter från distans. En paus inför fjärde och sista korten. Niklas Larsson. Walker, nu måste någonting hända för Köping. Det blir Walker. Och han sätter den! Rist Köping. Shane. Nummer 9. Larsson. Shane Walker kan skjuta tre, det har vi sett hela säsongen. Gör som ändå Walker får tag på och skjuter på ett ben och gör det riktigt bra. Shane Walker driver och Mortensen spelar spanskt försvar. Det vi kallar för målet. Bara upp de två mot två. Calve bestämmer sig för att ta ut den och så börjar man om. Friberg till Walker. Som skjuter det där. Om man skulle spela idag. Det var nog inte sagt så, men det är allt. Han vinner den under korgen. 22-35. 24-35. Det skiljer det. Titta på den där. Så får han också. Och där dunkar Shane Walker.